Då ska jag visa med hjälp av faktorsatsen att det här polynomet har en faktor som är x plus 3. Och då tittar vi på då faktorsatsen. Ger. Då tar jag h av och så sen så stoppar jag in här. Det här blir 0 när x är minus 3. Så jag skriver minus 3 där. Och så får jag då minus 3 upphöjt till 4 plus 4 gånger minus 3 upphöjt till 3 minus 14 minus 3 upphöjt till 2 minus 36 gånger minus 3 plus 45. Så där, minus 3 upphöjt till 4, det är 81. Ett negativt tal upphöjt till en jämn exponent blir ett positivt tal och 3 upphöjt till 4, det är 81. Här, minus 3 upphöjt till 3, det blir ett negativt tal eftersom det är en udda exponent. Och 3 upphöjt till 3, det är 27. Så det är minus 27 där. Minus 14, minus 3 kvadrat, det är 9. Sen minus 36 gånger minus 3, det blir plus. Så det här blir plus 36 gånger 3 plus 45. Så där, nu tar jag fram räknedosan. 81 plus 4 gånger minus 27 minus 14 gånger 9 plus 36 gånger 3 plus 45. Och det där är lika med 0 där. Så det jag skriver här då, det är att h av minus 3 är lika med 0. Och det är ekvivalent med att säga att polynomet h av x har en faktor som är x plus 3.